har samlats här idag för att ta farväl av dig, Benjamin Dosa. Nu är det ju inte så att du ska lämna jordelivet, men väl din roll som vd för tankesmedjan Timbro. Vi sitter ju nu, ni ser, jag brukar ju normalt sett sololira framför kameran. Ni ser att jag befinner mig i lite annorlunda miljö nu. Vi är på Timbro, högerns tankesmedja. Och man kunde väl tänka sig att vi borde vara supernöjda, du och jag, Benjamin, eftersom vi har en högerregering nu efter många om och men. Men jag vet inte hur det känns för dig, men för mig sen Tidöavtalets genomförande så har det mest känts som att ja, det hade ju kunnat vara värre. Delar du den känslan? Verkligen, och först och främst ska jag bara säga att det är jättekul att vara här. Du har ju blivit en superstjärna på YouTube och vi är väldigt glada att du har lagt så mycket tid på att försöka få ut de här idéerna som vi såklart tror på väldigt mycket. Och tittar man på den här regeringens politik så sker det ju förvisso bra saker på vissa områden. Mm. Så att vi båda är överens om att det behövs hårdare straff och fler poliser och vi har ett säkerhetsläge både inre säkerhetsmässigt men också yttre säkerhetsmässigt kring Östersjön, krig i Ukraina, krig i Israel och Palestina. Men så att på det planen tycker jag att regeringen gör mycket bra saker. Men tittar man på kanske en av mina hjärtefrågor, alltså hur ökar vi tillväxten i Sverige, inte bara fördelar de skattekronor vi tar in, utan hur skapar vi nya skattekronor, så händer ju i princip ingenting. Och det har inte hänt någonting sen i och för sig egentligen alliansen 06-10. Till och med alliansregeringen nummer 2 gjorde ju inte heller så mycket. Nej. Men är det värsta liksom i dina ögon? Är det det största hindret för att den här regeringen faktiskt ska bli framgångsrik, eller vad man ska säga? Men det skulle jag ändå säga. Och det som skiljer tillväxt och högre BNP och ökat välstånd. Sverige har ju tappat i välståndsligan i decennier nu. Det som skiljer den typen av frågor från, säg, bombattacker och starka försvar. Det är ju att det är mycket mer direkt. Om det sker en bombattack i Luleå till exempel, då skriver man om det. Mm. Människor reagerar på det, väljare reagerar på det, vilket gör att politiken tvingas agera. Mm. Medans tillväxt, det är ju inget, om vi har 0,2% tillväxt eller 3% tillväxt, det är ju inget man känner nu på en gång, utan det känns ju först efter 10-15 år när vi åker till andra länder och så är vi fattiga överallt. Och jag tror att det är just det där som folk kanske tänker, och kanske även politikerna tänker, att ja, men det här med tillväxt, det är ju något lite luddigt och oklart. Vi har så mycket akuta problem som vi måste ta itu med här och nu. Så varför är den här tillväxtfrågan så viktig då? Hur förklarar man det för folk? Varför vi måste ta itu med det också, trots att vi har mycket annat att få ordning på? Nej, men därför att det är tillväxt, alltså att kakan ska bli större. Mm. Det är ju det som möjliggör nya poliser. Alltså, vem är det som betalar polislönerna? Vem är det som bygger nya fängelseplatser till exempel? Jo, det är ju någonstans någon företagare som har tagit risk, kanske anställt någon, öppnat en ny butik. Det är att du och jag går till jobbet varje dag. Det är det som skapar nya skatteintäkter. Om man inte har den motorn, om det är färre som investerar, tar risker, då kommer det ju inte finnas några resurser över att bygga nya fängelser till exempel. Nej. Så att man måste ju göra båda två samtidigt. Och tittar man nu Sveriges tillväxtsiffror så är det ju otroligt mörkt. Mm. Alltså, vi ser ut att ha lägst tillväxt i år i EU. Vi ser ut att få näst lägst tillväxt nästa år. Mm. Så att det är ju nattsvart verkligen. Tittar man på arbetslöshet och sysselsättningssiffrorna, framförallt arbetslöshet, så ligger vi alltså nu tredje sämst i hela EU. Mm. Det är bara länder som typ Grekland, Italien som ligger sämre än oss. Mm. Så att ekonomisk politik, det tror jag är absolut viktigast. Och vad skiljer sig Sverige från andra länder som är mycket bättre på det här, typ Irland till exempel? Ja. Jo, det är att vi har mycket högre skatter. Så skattefrågan, det är verkligen en fråga som jag hoppas att den här regeringen kan göra någonting mycket bättre kring än vad man har gjort hittills. Och hur ska man göra det? Alltså, har du någon lösning där? Hur slår man in på det spåret, så att säga? Nej, men det finns egentligen två, man kan ju beskatta massa olika saker, fastigheter och bolag och arbete och så. Vad sticker Sverige ut egentligen? Ja, delvis höga skatter på arbete och speciellt på lite högre inkomster. Så på inkomster för programmerare, ingenjörer, där har vi internationellt sett extremt höga skatter. Det är bara Belgien som ligger över oss. Mm. Och det är klart att det påverkar liksom i alla led. Det påverkar vilket jobb man ska ta, det påverkar om man ska plugga vidare. Det påverkar om man ska jobba ett extra nattpass ifall man är en senior barnmorska till exempel. Mm. Så att skatterna på lite högre inkomster, där sticker Sverige verkligen ut. Och det andra är på företagande, på bolagsskatter helt enkelt. Det
Irland gjorde, det är ju att man i flera steg har kraftigt kapat bolagsskatterna. Vad har hänt? Jo, det är att det är massa företag som har sagt, vi vill lägga vårt högkvarter i Dublin. Vi vill flytta dit vår produktion. Mm. Och vi skulle kunna locka sånt också om vi var lite mer snabbfotade i det här. Verkligen. Ja. Men om man då, för folk sitter kanske fast i det här att nej, men det är lite luddigt och oklart med tillväxt. Vi har mycket mer akuta problem att ta itu med. Så vad svarar man dem då? Alltså vad är den stora nedsidan? Om regeringen inte får ordning på det här, vad väntar då? Nej, men att vi blir fattigare helt enkelt. Och det är ju, vi var inne lite på skatteintäkterna. Men tillväxt, BNP per capita, det är ju allt annat. Det är hur mycket, vilka läkemedel vi har, vilken teknik vi kan använda. Jag menar, det är ju bara att åka till ett fattigare land än Sverige. Och det finns fortsatt väldigt många länder som är fattigare än Sverige. Vi är ju ett av världens rikaste fortfarande. Vad är bättre i Sverige jämfört med de länderna? Jo, i princip allting. Man lever längre, man är lyckligare. Ja. Så att det är massa andra saker som är förknippat med högt välstånd också. Ja, ja precis. Och det är väl lite de idéerna vi drivs av. För att våra ideologiska motståndare säger ibland lite elakt att ja, men vi är egoistiska, vi vill bara ha mer pengar. Men det vi vill åt är väl mer resurser för att skapa ett bättre samhälle. För så är det ju. Resurserna behövs för att, alltså det är därför vi är ett rikt och bra samhälle idag, för att vi har haft god tillväxt historiskt förhoppningsvis så kan vi få mer av det. Verkligen. Och kanske den största skillnaden mellan svensk vänster och höger, det är just som du är inne på, synen på resurser. Är resurserna, vad ska man säga, fixerad? Finns det bara en tårta? Mm. Ja, då handlar ju allting om att för att jag ska få en större tårtbit så måste du få en mindre tårtbit. Precis. Men det är ju inte så ekonomi fungerar. Tårtan kan ju bli större för alla. Ja, den behöver ju bli större för att man ska kunna göra saker som man inte tidigare kunde. Till exempel genomdriva den gröna omställningen. Mm. Liksom, om folk har det knapert, ja, men då kommer de inte vilja lägga pengar på miljön. Liksom, för det blir till syvende och sist en lyxfråga om man istället behöver bensin i tanken eller mat på bordet. Liksom. Verkligen. Så, men om vi ska vara just mer positiva och framåtblickande då, vad är det, om regeringen faktiskt tar tag i det här och genomdriver reformer för att få till bättre tillväxt, bättre ekonomisk utveckling, vad är den stora uppsidan? Alltså, vad ser du framför dig i Sverige? Nej, men man ska ju säga det att det är väldigt mycket i Sverige som funkar bra i grund och botten. Det är klart att nu blir man ju väldigt pessimistisk, synen på ekonomin, grov gängkriminalitet och massa andra saker. Vi har inte ens blivit insläppta i NATO än. Nej. Så det finns mycket att oroa sig över, men vad ska man säga, grunden i Sverige är ju fantastiskt bra. Ja. Alltså vi har ju flest börslistade bolag i hela Europa, alltså fler än i Frankrike, Tyskland. Vi har ett dynamiskt näringsliv. Det vi gör är vi ofta bäst på i världen. Allt ifrån om det är liksom musiktjänster till värmepumpar till vad vi än gör så gör vi det väldigt, väldigt bra. Så det finns ju något att bygga på här. Och där tycker jag ju, vi var inne på lite på skattefrågan, att kraftigt sänka skattetrycket. Men det finns ju också massa onödiga regleringar. På Timbros YouTube har vi ju spelat in massa filmer kopplat till det. Allt ifrån, om jag ska ta ett konkret exempel, Spotify. Genomsnittslönerna där är alltså över 100 000 kronor i månaden. De har då ingenjörer som utvecklar stora delar av plattformen. Framförallt i Stockholm, men en del i andra länder och i USA också. Och de ville då att en del ingenjörer skulle få jobba jour eller ha jour på natten. För att om något pajade sig med systemen på natten så skulle i första hand de amerikanska ingenjörerna lösa det. Om de inte klarade det, då spelades bollen vidare till de svenska ingenjörerna som ofta har utvecklat systemen. Ja. Och då har vi en lagstiftning som kallas arbetstidslagen som i praktiken förbjuder nattarbete. Men man kan få vissa undantag. Det är därför poliser och sjuksköterskor får jobba natt. Och de har ansökt om tillstånd för att få det här. Och som sagt, det skulle bygga på helt frivillighet. Om du som ingenjör inte ville jobba natt eller ha journatt, kunde du tacka nej. Du skulle få extra tillägg för att du tog de här jourpassen. Alla var med på det, men man fick nej. Och det här är bara ett litet exempel. Jag menar, skulle man ta bort det här så skulle inte Sveriges BNP öka med 200%. Men vi har ju såna här regleringar på alla plan. Och har man massa såna här regleringar som hindrar företag och människor från sin kreativitet, från ett
bildat ett nytt konkurrenskraftigt näringsliv, så blir vi ju fattigare. För att andra, USA har inte den här typen av lagstiftning. Så nej, det som kommer hända nu är att Spotify sannolikt bara anställer fler ingenjörer i USA än i Sverige. Ja, ja, nej, men det är ju intressant det där. För det är ju en sån här reglering som man hade kunnat ändra på den. Man hade kunnat ta bort den utan att det hade gjort någonting sämre för någon. Men ändå har det inte gjorts. Mm. Men det här, att få ordning på det här då, att få bort det här krånglet. Du ser det som en ganska akut fråga för Sverige, antar jag. Absolut, men problemet som vi varit inne på med tillväxt är att vi är lite som kokta grodor. Alltså ja, andra frågor märker vi nu att det blir en försämring. Mm. Tillväxt, om Sverige har 0,5% tillväxt kommande 20 år, då märks inte det lika direkt, utan det märks först vid sluttampen. Mm. Så jag skulle säga att det är otroligt akut. Och då handlar det ju om skatter, det handlar om massa regelverk, det handlar om vissa marknader som är extra reglerade. Mm. Ta som bostadsmarknaden till exempel. Där sticker också Sverige ut i ett internationellt perspektiv. Om du skulle vilja flytta ner till Stockholm till exempel och vill ha ett förstahandskontrakt, vad tar det dig? 12, 14, 16 år kanske. Precis, det vore ju snudd på omöjligt. Det finns en anledning till att jag bor i Luleå. Så att ja, verkligen. Men vill du flytta till Helsingfors så tar det kanske en vecka. Det går ju att göra saker. Och det som är intressant med Helsingfors och Finland är att de har avreglerat sin hyresmarknad. Det är ingen egentligen politisk debatt om det. Och det är både alltså Socialdemokraterna och då Moderaternas systerparti Kokkomos som tillsammans i olika steg har avreglerat det. Så att det är liksom en helt annan syn på bostadsmarknaden. Ja, jag tror det där är viktigt att kommunicera. Det finns en massa saker som skulle kunna ändras på utan att det blir sämre för någon. Liksom man borde kunna haka på oavsett om man är sosse eller moderat eller liberal eller vad annars man nu är. Men om du ska välja en enda grej, liksom, om du ett konkret förslag som regeringen borde ta itu med här och nu, vad väljer du då? Oj, då skulle jag nog välja att man gör tvärtom vad man gjort kopplat till den statliga inkomstskatten. Där man nu inte höjde brytpunkten. Om man helt tar bort den statliga inkomstskatten så skulle ju Sverige i praktiken nästan få platta skatter. Då skulle det löna sig otroligt mycket mer. Alltså har man en lite högre inkomst, säg att man är systemvetare, har en lön på kanske 60-65 000 kronor i månaden, så skulle den effektiva marginalskatten, alltså skatten du tjänar på den extra kronan du tjänar in, den sista kronan du tjänar in, skulle gå från typ 55% ner till 30% i ett svep. Och det skulle på sikt, i princip all forskning visar på det, bidra till nya skatteintäkter. Mm. För att det som skulle hända är att man skulle jobba mer och i sin tur, om det flyttar hit massa ingenjörer från andra länder också, så skulle ju de gå och handla mer, använda RUT-tjänster och i sin tur bidra till ekonomin. Ja, där tror jag vi har en pedagogisk utmaning, för där kör ju också ofta samtalet fast i att, men det här är ju människor som redan har en massa pengar, ska de verkligen ha ännu mer? Det kan man väl dividera om, men liksom, det är ju inte det som är grejen. Det är ju inte det att vi sitter här och vill att de ska ha mer pengar, utan det är bra för hela samhället om de jobbar mer, men om de får behålla relativt sett jättelite av varje extra krona de tjänar in, ja men då är det klart, då är de inte så peppade på att jobba. Mm, verkligen. Och jag har ju suttit under min Timbro-tid i hundratals debatter mot både en och annan vänstermänniska som i princip säger att så här, men jämlikheten, att få ner den, att göra den så kompakt som möjligt, det hade varit bra. Men vad betyder det i praktiken? Jo, det lättaste sättet att förbättra jämlikheten, det är ju att liksom Daniel Ek som har startat Spotify, att Stefan Persson som äger H&M, att den typen av personer flyttar från Sverige. Det är jättebra. I ett svep så skulle vi få mycket bättre jämlikhet. Men vi skulle ju få ett sämre Sverige. Vi skulle få färre jobb. Vi skulle ha mindre skatteintäkter. Det är ju i grund och botten fantastiskt att det startas massa innovativa företag här som anställer och som bidrar till nya jobb i Sverige. Ja, för att jag tror det. Till vänster så tänker man ofta att ja, men det man drömmer om är att alla ska ha det lika bra, men resultatet blir faktiskt att alla får det lika dåligt istället. Mm. Det finns ingen som drar upp det så att säga. Men det finns väl förhoppningsvis hopp ändå. Vi har ju som sagt en högerregering, så vi borde väl kunna övertyga dem
om att genomdriva en del av de här reformerna. Mm. Och jag ville ju som sagt att vi skulle vara lite peppiga och framåtsyftande, även om det här är en sorgegudstjänst av något slag. Så att, jag tänkte också att du skulle få rekommendera en bok för att peppa tittarna i novembermörkret. Så om du ska lyfta fram en bok för att, ja, som illustrerar vikten av såna här idéer, vilken bok väljer du då? Men då väljer jag den här boken som ligger på bordet här. Tillbaka till framgången som Henrik Mittelman tillsammans med Malin Låterbach har skrivit och fotat också. Och han och de har gjort mycket av det vi pratar om. Alltså de har åkt till andra länder och andra delar av länder. Alltså bland annat Texas, Singapore, norra Italien, Irland, Schweiz, Litauen, Nya Zeeland. Och helt enkelt hittat inspiration. Okej, men vad gjorde Irland till... De gick ju från att vara ett av Europas fattigaste länder på 50-talet till att nu vara Europas, jag tror det är näst rikaste, eller kanske tredje rikaste landet. Mm. Vi hade alltså biståndsprojekt i Irland för bara 70-80 år sedan. Hur gjorde man det? Vad finns det för nycklar som vi skulle kunna använda av i Sverige också? Så ja. Han åkte runt i världen och otroligt fina bilder också från olika platser. Så den är lättläst, begriplig... Och väldigt inspirerande. Ja, men det låter ju som en jättebra rekommendation. Mm. Definitivt värmande i novembermörkret. Och jag ska säga det som jag brukar, att den kan ni förstås köpa till 20% rabatt med rabattkoden JESPER20 på Timbro förlags hemsida. Men du, med de orden så får jag nog tacka dig så mycket, Benjamin Dosa, för de här åren. Jag ser fram emot att se dig i andra roller. Verkligen. Och som sagt, Jesper, stort fan. Jag hoppas att du är kvar mycket länge och spelar in de här videorna. Ja, jag stannar nog så länge jag får. Jag är konservativ i vissa delar och men mycket liberal i andra. Tack så mycket, Benjamin Dosa. Tack så mycket, det fint. Och tack till er som har tittat också. Om ni tycker att vi sa något vettigt så får ni förstås gärna gilla videon och prenumerera på kanalen. Och saknar ni mina solovideos så kan jag glädja er med att de är tillbaka alldeles strax igen. Kanske redan under helgen om allt går vägen. Ta hand om er och varandra så länge, så ses vi alldeles snart igen.